Där satt den. Och då säger jag så här. Hej och välkommen till en film där vi ska lagra om framaxeln på den här traktorn. Och då är det vridhusen, det man även kallar för ledhusen, som vi ska lagra om. Och vi ska byta lite tätningar till drivaxlarna här. Och under tiden som vi gör det här så ska jag berätta vad man bör tänka på vid utförandet. Och det här är en film som jag, som heter Stefan, har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och för att ni som sitter och tittar på det här ska slippa vänta så har jag redan tagit lös hjulen som ni ser och även tappat ur oljorna. Och när man tappar ur olja så tycker jag att den ska vara varm. Man ska vara ute och kört med traktorn först så att oljan är genomvarm. Och då följer det ju lättare med diverse partiklar som kan bildas. Det kan vara utav slitage och det kan vara att det har följt med smuts någon gång. Och när man då tappar ur oljan så bör man ju kontrollera i kärlet hur ser det ut. Dels när det rinner ut kan man titta på själva strålen och sedan i kärlet när man tömmer ut det sen så att det inte har följt med några grejer. För det ger ju en liten fingervisning om hur axeln egentligen mår. Och navreduktionerna. Och tittar vi på den här traktorn så har ju den ett glapp här. Ni hör. Och fortsätter man köra med det här då blir det att till slut så börjar det nöta på godset. På tappar och på godset i själva axelkroppen och ledhuset. Och då kan det vara utom räddning. Det som också händer är ju att det blir andra saker som slits. Det här glappet vandrar ju vidare i styrleder och i hjullager. Och däcken slits snett. Så att man behöver ta itu med det här i tid. Och glapp och läckage kommer ju ofta samtidigt. Börjar det glappa först, ja då blir det ju för stora toleranser så då börjar tätningarna och läker. Och börjar tätningarna och läker först, då kan ju det medföra att det blir för lite olja som i sin tur skapar ett glapp. Så att det här är någonting man ska ta på allvar och ta itu med i tid. Och nu tycker jag att jag har pratat tillräckligt för stunden. Så nu ska vi börja riva isär och se hur det ser ut inne här. Nu har vi plockat isär den så kallade planetväxeln. Och det hjälper ju till om man lägger sakerna i ordning på bänken. Vart eftersom man plockar isär. För då är det bara att plocka ihop sen i omvänd ordning. Och när man har tagit lös det här, då passar det bra att kontrollera hur dreven ser ut som. Om det är några skador på kuggarna. Eller invändigt i splinesen. Så att de här 3 dreven löper lätt. Och att vi heller inte är några skador där. Samma vad gäller den här invändiga kuggkransen. Kontrollera efter skador, slitage. Och sen vad gäller hjullagren. Bör man ju kontrollera att rullarna är ren och fin utan skador. Att det inte är någon blånad. Det kan det ju bli om det går riktigt varmt. Det här ser faktiskt riktigt bra ut på den här.
Det fordras bara en rejäl rengöring. Och med det sagt så tycker jag vi fortsätter att riva på framaxeln. Nu blev jag lättad. Det räckte att släppa på skruvarna så lossnade tappen. Det är så här att de här tapparna kan ibland sitta fast något alldeles hiskeligt. Och det man kan göra då, det är att man tar tunna huggmejslar ifrån olika håll. Och så knackar man in dem eftersom. Och då brukar det kunna släppa. En tryckluftsdriven mejselhammare kan också vara till hjälp. Och så kan man få knacka lite runt omkring. Men man får inte våldföra sig för hårt på det här. Slå stora slag med storsläggor. För att det här är gjutgods och då kan det spricka rent av. Och nu hoppas vi att den undre tappen inte sitter så hårt heller. Efter att man har tagit ur drivaxeln och gjort ren den så behöver den kontrolleras noggrant. Först och främst så kan man ju titta på knutkorsen. Glappar de någonting? Ja, i det här fallet gör de det inte. Och sedan kan man ju även kontrollera hur det står till med tätningarna på knutarna. Är de hel och riktig och sitter de där de ska? Ibland är det ju till och med så de har ramlat därifrån. Men i det här fallet så ser det bra ut. Det man sedan bör kontrollera, det är ju de här släta ytorna. För drivaxeln är ju då lagrad i bussningar. Och då bör man ju mäta då. Så att det inte har blivit mindre axeldiameter på grund av att det har slitits. Man bör även vara vaksam och titta efter sår. Och det gäller ju även där packboxen ligger. Även om det inte har glappat så har ju packboxarna en förmåga att göra ett litet spår i axeln. Och har man en drivaxel där man har fel diameter eller att den har sårigheter eller andra defekter så behöver ju den repareras eller alternativt bytas ut. För det är ju ingen större mening att sätta dit nya bussningar och tätningar för att det sedan direkt ska börja glappa och läka. Nej, riktiga reservdelar kräver riktiga drivaxlar. Men i det här fallet så ser det ju bra ut. Så det här kan vi sätta ihop utan att skämmas. Så nu tycker jag vi går tillbaka till axeln så börjar vi demontera bussning, tätning och även lagringarna.
Här har vi bussningen. Och här håller jag tidigare på att prata om precision. Men det behöver inte vara sån jätteprecision när man ska ta ut såna här grejer. Här har jag svetsat ihop en rörbit och en gängstång. Och så ytterligare en rörbit och en kula som sitter i lyftarmen annars. Ja, inte på den här traktorn, på en lite modernare. Så det viktiga är att grejerna kommer därifrån utan att skada godset. Och nu när vi ska ta ur de yttre lagringarna, alltså ytterlagerbanan som sitter här i axelkroppen, då kan det vara svårt att komma åt med någonting ibland. På de här är de lite mindre och då kan det vara svårt att komma åt med till exempel ett sånt här brytjärn. Och även om man kommer åt så kanske det inte släpper. Då kan man testa att kyla med kylspray, kan gå. Och ett annat sätt att göra det på, det är att man lägger en svets inne i. För då krymper lagerskålen ihop och så går det att plocka den därifrån. Och det är vad jag tänkte göra här nu. Men om ni gör det, glöm inte att göra rent först, för fettet brinner som bara den. Ta fram brandsläckaren, ha någon med er och ja, och nu kör vi. Nu har jag svetsat ett varv ungefär på vardera lagring. Och nu ska vi se. Jajamensan. Den som alldeles nyss satt fast släppte nu väldigt enkelt. Och här nere ryker det fortfarande, men jag tycker vi gör ett försök. Man måste akta sig så man inte bränner sig. Titta! Och om man går tillväga på det här viset så måste man verkligen göra rent noga nu. Så att man inte har något svettstänk kvar. Några loppor eller något annat som kan riskera att hamna i lagringen. Och även som kan ställa till så inte lagret hamnar, alltså lagerbanan hamnar på rätt plats. Det får inte ligga någonting i vägen utan det måste vara rent och fint. Och om man inte har fått bort fettet så brukar det brinna upp. Så det är nog mest att torka ur nu noga bara. Och det vi ska göra nu, det är att vi ska plocka bort bussning och tätning i ledhuset. Nu var den sista slitdelen på högersidan lös. Och när man ska beställa grejer till sin framaxel så kan det ju vara klokt att man först demonterar. Så man ser vad som behöver bytas. Ibland kanske man behöver byta precis allt som finns. Och ibland kan det ju räcka med någon enstaka reservdel. Kanske en bussning eller vad det kan vara. Och när man då ska beställa grejer så har man stor behållning om man hittar en typskylt på framaxeln. Det är nämligen så här att likadana traktorer kan ha olika typer av framaxlar. Så hittar man någon form av beteckning, en typskylt på framaxeln, så är det jättebra vid beställning av reservdelar. Och är man osäker eller om man inte hittar någonting eller vad det kan vara, så finns det en väldigt proffsig kundtjänst på Olsson Parts som gärna kan hjälpa dig att hitta rätt reservdelar. Och jag har ju då
redan beställt delar. Så att det skulle finnas hemma. Så ni slipper vänta. Och när man har dem hemma så är det ju lämpligt att man jämför de nya delarna med de man har tagit lös. Och det behöver ju inte alltid vara alldeles identiska delar. De kan ju ändra utseende av någon anledning. Om vi tittar till exempel på det här. Den här tätningen. Det som satt på traktorn, det var en inre och en yttre packbox. De här satt tillsammans. Och de har ersatts utav en. Och de här tillsammans håller samma mått som den här ensam. Och det är lika bra grejer. Det är bara att det är en mindre sak att montera, vilket jag tycker är bra. Så om det inte ser alldeles identiskt ut så behöver man inte bli orolig. Det viktiga är att måtten stämmer. Och jag tycker att det här ser bra ut, så nu börjar vi montera. Och när man har fått bussningen på plats så är det bra om man provmonterar drivaxeln. För att se att det går lätt. Och gör det inte det, då kan det ju vara att man har lyckats skada läget där bussningen ska ligga. Eller att det ligger någonting i vägen. Och då får man åtgärda det. Och gör det här nu innan ni sätter dit tätningen. För det är inte lätt att få bort den nya tätningen utan att skada den. Och när man då ska montera tätningen efter att man har sett att bussningen är bra. Vad bör man då tänka på? Jo, dels att man får dit den utan att skada den. Att man har någonting bra. Det finns speciella dorn för att driva i de här. Man kan ta en hylsa som har en stor kant så att det är mycket som ligger mot. Eller någonting annat. Och så pressar man den eller knackar den på plats. Försiktigt. Och en sån här packbox ska ju vändas åt ett visst håll. Och för att hålla reda på det, då kan man tänka så här. Att fjädern som sitter på ena läppen, den behöver ju oljas in så att den inte rostar. Den ska med andra ord ligga i oljebadet på insidan. Och tänker man så, då är det svårt att göra fel. Så nu sätter vi dit den här. Och efter det är gjort så tar vi bussning och tätning på axelkroppen. Och väljer man och knackar dit den, då hörs det direkt då den bottnar. För då blir det ett annat ljud. Så nu är det här monterat och klart. Och nu fortsätter vi där. Och när man sedan ska montera de yttre lagerbanorna, de som vi svetsade för att få bort, då kan man med fördel lägga dem i frysen, så krymper de lite. Och då kan de vara lättare att få dit. Och tänk även på att inte slå på det här med någonting hårt. För att då kan det gå bitar ur dem och det så går lagret sönder och de där bitarna kan man få i, ja, ni förstår. Så var försiktig och jobba säkert. Och med lagerbanorna och tätningarna på plats, då är det dags att montera drivaxeln. Och innan man gör det så bör man olja in packboxen.
Och man kan även stryka på lite grann på drivaxeln så att inte packboxen går torr. Kom även ihåg att göra det på ledhuset. Där. Nu. Ja, när man har fått ledhuset på plats, då är det ju dags att skimsa in lagringarna. Och då kan man göra på följande vis. Till att börja med så måste man ju då se till att det är rent och torrt. Och när man är säker på det, då drar man fast den övre tappen i bott. Och den undre tappen, den drar man åt tills glappet försvinner. Och så lite till. Det ska gå lite trögt. Men det får inte gå för mycket trögt. För då bygger man in spänningar. Och så slits det i onödan i längden. Och det här är lite av en balansgång. Inte glapp och inte för trögt. Men när man har hittat någonting man tycker verkar bra. Som jag har gjort nu. Då mäter man avståndet. Mellan den undre tappen och ledhuset. Och det avståndet kan man ju då mäta med bladmått. Och då rekommenderar jag att man mäter på flera punkter. För att man kan ju ha dragit tappen lite snett. Så om man mäter på sig 4 punkter och så tar man ut ett medeltal där. Som kanske blir 1,5 millimeter. Då lägger man ju dit skims som motsvarar 1,5 millimeter. Och det här har jag redan gjort nu för att ni ska slippa vänta. Mätt och plocka fram. Och jag kommer att välja att fördela skimsen upp till och ner till. Men det kan ju vara olika på olika axlar. Det passar just den här axeln. Men se till att du gör det så bra som möjligt på den axel du jobbar på. Så nu tar vi och drar fast det här och sen ger vi oss på navreduktion. Som jag tidigare nämnde så är det bra om man lägger det här i ordning. Och då är det bara att plocka ihop det bakifrån. Men ibland kommer det någon vänlig människa som ska städa. Det här har jag varit med om många gånger. Och då hamnar det i oreda. Och om så är fallet, eller att man känner sig osäker eller vad det kan vara. Så finns det många gånger sprängskisser på framaxlar. På olssonparts.com. Och då kan man ju titta där. Och det kan ju även vara bra vid reservdelsbeställningen. Ett tips bara. Och med det sagt så sätter vi ihop det här då.
Ja, nu är det i slutet utav filmen. Då är det dags att sätta dit det här locket. Och någonting som borde ha sagts i början av filmen. Det är det att på vissa framaxlar då sitter det här locket fast med hjälp utav hjulbultarna. Det kan vara 2 stycken eller fler som har en liten krage på sig som nyper fast det här locket. Och får man inte bort dem, då får man heller inte bort locket. Så kolla noggrant hur locket sitter fast på just din framaxel. Och kolla även om det är någon O-ring som ska täta. En del har ju det också. Det här, det limmar man ju. Eller silikon. Och nu sätter vi dit det. Utan att jag ska bli kladdig utav tätningsmedel. Inte helt lätt när man heter Stefan. Nu ska vi se. Ja, det verkar snurra bra. När man har satt ihop sin planetväxel, då bör man snurra några varv så här och känna efter att det känns bra och att det inte låter konstigt. Och det som är att göra sen, det är att fylla i olja. Och då ska man ju fylla i rätt typ av olja till den axel man har och i rätt mängd. Fyll nu inte i för mycket olja så att tätningarna riskerar att gå sönder. Och när man har gjort det och skruvat dit hjulen så kan man ut och provköra. Och då efter en bit så tycker jag man ska stanna och känna så att det inte blir varmgång. För då kan det ju vara att det är någonting som är galet. Men det tror inte jag om er. Jag tror att ni precis som jag är ute efter att göra ett bra jobb och även lyckas med det. Och det jag ska göra nu är att jag ska ge mig färd med andra sidan på den här. Men jag tänkte inte visa det för er, för då blir det en riktigt lång film. Jag önskar er stor lycka till med framaxeln. Och tack för att ni tittar på den här filmen. Vi ses vidare i en annan. Och ja, nu blir det hej då.